Grattis! Alltså det känns faktiskt fruktansvärt bra. Och för att vara liksom ett av de få helsvenska märkena här på galan så är vi extremt stolta över att få ta hem en av världens bästa handtvätter med en exfolierande effekt i form av den här produkten. Mm. Precis, det är ju inte bara en handwash utan det är någonting mer. Det var någon som sa så här, Björk & Bears sätter typ ekolyx på kartan. Att ni är verkligen the frontier av det. Berätta lite, ja, berätta om det men även så här, berätta om produkten. Vad gör den så speciell? Alltså just produkten, exfolierande handtvätt är precis lika viktigt som att exfoliera ansiktet just för att händer ska kunna ta åt sig och återfuktas. Mm. Så därför superviktigt att använda exfolierande handtvätt. Mm. Och vi är superstolta när vi får höra att vi sätter ekolyx på kartan för det är någonting som Björk & Bears har jobbat för i flera år och tänker på att jobba med naturliga ingredienser och ekologiska produkter till den mån som det går. Mm, fantastiskt. Hörrni, hur kommer det här priset förändra för er? Eller hur kommer ni kommunicera det här priset framöver? Alltså det här förstärker ju det som Hanna säger, att vi jobbar med det här liksom varenda dag, varenda timme. Så sover vi lite också. Men det här är ju självklart en bekräftelse på att det vi gör är bra. Vilket vi vet, men vårt budskap är ju ändå att få alla att förstå alltså, styrkan i att använda alltså, naturliga ekologiska produkter och faktiskt ha någonting som känns jävligt lyxigt och nice. Mm. För att det är också en del av liksom, upplevelsen. Mm. Ja, och jag tror även, eller jag vet även att det här, vi är ett väldigt litet team och ett litet företag och vi slåss mot stora drakar. Mm. Så det är också en klapp på ryggen att vi är på väg i rätt riktning och någonting riktigt härligt för vårat. Mm. Mm. team att fira och kunna gå hem med. Därav segerdans och karatespark på scen när vi fick dem gjort det. Så att för att svara på det sista så ja, vi kommer att fira för vi är sjukt glada. Så tack hela Björk & Bears och tack alla ikväll. Och kvällen har faktiskt bara börjat. Ni får ställa den där tvålen på toan här så alla kan testa. Det ska vi få göra. Grilla marketing. Hörrni, tack så jättemycket för ikväll. Vi ses sen på dansgolvet. Ja.